som en gelégodis. Här har jag en burk picklad rödlök. Visste ni att det är faktiskt inte bara själva rödlöken som man kan använda här i, utan även lagen? Så det är det vi ska göra idag. En picklad lökkräm. Och till det här behöver man då någon form av pickel. Det behöver inte vara rödlök, kan vara något annat. Och sen behöver vi agar-agar. Vegetariskt gelatin skulle man kunna säga. Och sen så kokar vi upp det. Ja. Så där då. Nu har den här kokat i nästan 1,5 minut. Då stänger vi av och sen så häller vi upp den. Så får den sätta sig. Det är som en gelégodis, hela den här burken. Ska vi ta ner den här gelén som nu har satt sig. Och så ska vi mixa järnet. Vroom, vroom. Här är då picklad lök fast utan löken. En pickleskräm som ni kan prova att servera till kött och fisk eller i sallad.